Nu är det kris. Bina har svärmat. Du ser, där är en del kvar ja, men... i boet. Men du har svärmen här. Och... fan också, där är två stycken. De sitter i två klumpar. Det gör det ju lite svårare att fånga dem. Jag tror inte det räcker att fånga... Alltså bina svärmar ju ibland va? De... Ja, men de flyttar förmodligen inte in i trädet igen. Nej, men de är väl kvar i trädet, det här är väl de som ska dra vidare. Mm. Nu ska vi bli honungsbitsmänniskor. Jag vet ju inte, chansen är ju väldigt stor att drottningen är med här och... Ja, det måste hon ju vara, de säger ju att drottningen är i mitten där. Men vad tror du om man håller säcken under och klipper... Vi skulle egentligen haft två säckar och tagit hälften i varje, halv fem. Det kommer en bikille klockan halv fem alltså, yes. Men risken är att de sticker vidare innan halv fem. Men om vi sätter över säcken då? Och ja, så... jag ska gå in och ta på mig nödig utrustning, vilket är en skoteroverall, vilket är väldigt malplacerat nu i 20 graders värme, men, ja. Och handskar. Jag kör lite mer naturell. Spänningen är olidlig. Jättebra. Så. Det ser bra ut. Jag klickar bänken. Jag ska vi ha snö om. Jag har bara den. Om det skulle vara. Ja, vilken härlig klase. Ja, det är frågan om alltså. Den understa får vi nästan ta på oss va? Ja. Jag ska se hur mycket jag kan skilja. Det här är ju en liten grej bara. Alltså. Här får vi offra lite roll och den. Ja, det är ju väldigt spännande med bina alltså. Det har blivit tre svärmar, tror vi. Alltså de sitter i tre klasar som vi nu fångar i tre olika säckar. För att vi tänker att det kanske kan bli tre kupor om man har tur. Fellini, kom nu här Fellini. Fellini Bengtsson, kom nu här. Nu får vi inte filma här. Ja. Two down! Yes! And one to go! Det här var inte riktigt lika enkelt, Pes. Fast de sitter ju lite... De sitter på två grenar. Just det. Det är ett gött gäng. Mm. Jag hoppas de är lika samarbetsvilliga som de andra. Nu börjar bli aktivitet här. Ja, ja. Jag tror det är dags vi tar dem. Ja. Nu får vi hålla ut säcken för det här är inte så hög upp, Peter, om du ja. Kan. Och så länge ner på något sätt. Och runt så fort som bra. Bra. Och så klipper jag lite här då. Ja, klipp dem. Ja. Och jag klipper denna. Sådär, ja. Ja. Bra. Kommer på väg ut. Det var livat det. Ja, vi har 30 procent. Ja, det var ju gott gäng med. Mm. Fan, det där är bra. De behövs här. Mm. Det rör på sig. Nu ska jag försöka rista ner. Så. Och så knyter vi. Ja, detta gick ju över förväntan. Vi har nu bina i tre gjutesäckar och jag tror vi har fångat 95% av dem i varje fall. De satt i tre klungor, i tre grupper och vi fick ner alla tre i varsin säck. Så nu väntar vi bara att biexperten ska komma och hämta dem så småningom. Det är möjligt att de som är utanför och flyger runt nu också kommer sätta sig och då tar vi och fångar dem också. Men bin som alla vet är ju en stor tillgång för pollineringen. 70% av det vi äter i vegetabilisk mat i världen är beroende av pollinering och bina minskar, man vet inte varför. Så bi är väldigt, väldigt värdefulla. Det är bara synd att de har börjat svärma och lämnat Peters träd där de nu har bott i snart ett år. Ja, men där är ju kvar, jag tror att de bor där. Där är bin kvar, ja. Och
Det är väl att man gör en ny drottning. Det kan vara, samhället delar sig att det har blivit för stort så att en del har börjat svärma och flyttat ut. Men de är nu i fångenskap och kommer förmodligen att flytta in i en kupa så småningom. Nu är det kul alltså. Nu är det kul, ja. Och har man riktigt tur så kommer vi bli med kupa. Det tycker jag, det är min ambition. Vi kommer bli på smällen alltså. Japp, det är väl härligt. Ja. Nu är det bi, det är gött. Nu surar det just.